drömmer att du ligger i din högst civila säng och har det ganska skönt på duxmadrassen. Du drömmer att du vandrar på en vårdig blomsteräng och håller någon brud i vänstra tassen. Men så blir klockan sex och av en dombasun du väcks. Det knallar och går i din korridor och där i din dörr det står fyra skäckiga furirer och en orakad vicekorporal som ropar manöver och beter sig med en röst som är långt ifrån normal. Men glöm dina antipatier, för någon kan bli general av fyra skäggiga furirer och en orakad vicekorporal. Dagar har gått, du börjar sakta gro igen. En dosis klorofyll kan inte skada. Då sägs det ifrån högre ort som haft det här på känn att klockan 16.00 ska du bada. Du lägger av ditt yttre skal, du har ej annat val. Till basten så glad du klassar och stad, men där sitter rad efter rad av fyra skäggiga furirer och en orakad vicekorporal som ropar manöver och beter sig med en röst som är långt ifrån normal. Men glöm dina antipatier, för någon kan bli general av fyra skäggiga furirer och en orakad vicekorporal och en orakad vicekorporal.